Mitt i den småländska skogen, vet ni, där ligger Sagobygden. Sagobygden, där har det 25 års tid funnits något som heter Berättarfestivalen. Berättarfestivalen är någonting som ni alla borde uppleva. Och bara för det så arrangerar vi nu ett live i samband med Berättarfestivalen. Samma tid, samma plats. Vilket betyder att man inte bara kommer till ett live där det kommer berättare till lägerelden, utan man får också chansen att under korta perioder, om man så skulle vilja, lämna livet och uppleva berättarprogrammet. Var, undrar ni? Det är Ljungby. Det ligger 10 minuter från civilisationen. Jag ser Ljungbybor där mitt i. Det är väldigt distraherande. Vad trevligt. Det här är ett live som är nordisk folktro betonat. Vilket betyder inte John Bauer, utan mer sagor och sägner. Vi kommer i livet väva in en massa av de här sagorna och sägnerna som ni har hört när ni var barn. Som kommer att komma till liv där när det blir mörkt. Sista dagen öppnar också livet för besökare. Det vill säga om man vill ta med sig barn eller ungdomar dit som inte har liveat förut. Och erbjuda dem en spännande stund. Så jag vet inte. Om ni vill se älvor dansa i skymningen på riktigt så där och se näcken spela i bäcken, sätta er runt elden, ta upp ert stop med saft och dricka det och lyssna på sagor, då är det här precis livet för er.